Nej men hej! Välkommen till Teknikveckan. Peter Esse här. Och idag ska vi spela. Det är inte så ofta vi gör det, men Microsoft Flight Simulator. Jag måste ju prova det. Och jag måste ju prova det med de här utrustningen. Riktig replika av både throttle och joystick. Från visserligen ett amerikanskt bombflygplan. Men vi ska väl kunna köra en Cessna med dem också. Idag så ska vi kolla in de 3 storstäderna i Sverige. Malmö, Göteborg och Stockholm. Det är några intressanta överraskningar. Det är några byggnader som saknas faktiskt. Men vi drar igång. Och nu är vi inne i menysystemet. Det är ganska så långa ledtider. Laddtider heter det kanske. Och då har jag ändå en helt ny dator lånad från Alienware som står här bak. En Ryzen 9 med ett Radeon Pro 5700 XT. Det är high-end i mellansegmentet. Den kommer till grafikkort. Och det märks också. Nämligen om vi går in i inställningarna här så finns det finns hur mycket roligt som helst. General så hittar vi då upplösning. Och det här är en gigantiska OLED-skärmen. Vi ska prata mer om det i en annan video. Den är ju magisk. 55 tum gaming OLED-skärm 4K. Och det kör vi här. Så nu har vi liksom lite sån här Global Render Quality. Den har vi den på högt. Det är då vi har långa laddtider. Vi har valt High. Det går att sätta det här på Ultra. Och 60 FPS. Det kommer att hacka. Egentligen bör jag ta ner de här inställningarna. Men jag vill ju ha det detaljrikt. Och i den här videon ska vi bara visa liksom hur det ser ut. Så att då är det okej. Men Microsoft Flight Simulator kommer nog att generera rätt mycket PC-försäljning i high-end-segmentet. Det är jag ganska säker på. Vi pratar ju 35 000 kronors datorer för att få det här att rulla på absolut högsta upplösning. Mest fantastiska. Men visst, Microsoft Flight Simulator när det kom 82 så då var det något mindre högupplöst kan jag säga. Här finns hur den ska hantera trafikmeddelanden, ljudet, olika data. Det är också live real world air traffic. Så att jag hörde innan när jag spelade att Ryanair-plan låg på alldeles för hög höjd. Flygplanen och annat. Sen så, om vi går tillbaka här så här i kontrollen här går ju att ställa in hur mycket som helst. Här har jag bara på default och här då kan vi säga vad alla de här olika knapparna ska vara till och även på den här då, throttlen. Det tar flera timmar att ställa in men det går liksom att få alla funktioner på alla knappar här. Det hade varit jag ska göra det en regnig söndag. Om vi går tillbaka då så ska vi starta. Och vi börjar på Arlanda. Och då tryckte jag fel. Set to departure. Och nu har jag absolut enklaste inställningarna. Det är verkligen bara välj flygplats och kom igång. Och så är det hur mycket hjälp som helst. Det finns att göra långa pre-flights. Det finns att göra det mega avancerat. Så finns det ett mellanting. Jag har valt det enklaste. Här har vi då låtit det ladda ett tag. Men någon minut till så ska den här upp i toppen. Då ser vi att hackar till lite när man börjar ladda in. Men nu så ska det nog gå bra. Då är vi i Arlanda här. Trycker ready to fly. Gå in i. Så. Och nu har jag inget sätt att ta bort bromsen på de här. Jag har inte kopplat in det. Så då går jag ner här och så drar jag igång eller off på bromsen. Och så upp igen. Så. Sen så är det bara att dra reglaget.
Och så börjar vi lätta på framhjulet här. Och så går vi upp i luften. Sänker torken lite. Får lite varning här. Så. Och sen ser vi om landningsställen går in här, kan vi trycka på utåt här. Och så trycker vi upp landningsställen. Och så flapsen. Så. Och där bytte vi till datorns bild så ni slipper se min nacke. Det går att titta sidan, det går att titta åt andra sidan. Och det är lite fascinerande att se det flyga förbi på det sättet. Inne i cockpit så här så ser man ju inte jättemycket. Trots allt. Man får liksom flyga neråt för att se naturen. Och det är väl någonstans det som är syftet att göra när vi flyger runt på det här sättet. Jag kommer inte prata under hela den här halvtimmen. Det ska också sägas att ni som är intresserade av bara Göteborg kan spola fram till Göteborgssektionen. Det finns tidsangivningar i beskrivningen. Och likadant Malmö där vi då lyfter från Kastrup och flyger över bron. Här på väg in till Stockholm så naturen är... Man har jobbat visst mycket med att liksom få trä och så här. Träd alltså. På de kartorna som är då genererade från Microsofts söktjänst Bing. Dess kartfunktion. Och sen har man fått modellera hus. Vissa så säkert för hand och vissa säkert då, eller vet jag, väldigt automatgenererat. Som ni ser här är ju vägarna kan vara lite platta, särskilt om det är broar och sådär. Och just det här att det i mångt och mycket kommer från en vy precis ovanifrån och sen har man då fått modellera en 3D-värld. Det märks ofta. Det finns en hel del byggnader som till exempel saknas och sådär. Det vi ser här nu är längst framme där det står Barkarby. Det är så här point of interest och någon från Stockholm får väl förklara varför Barkarby är då en point of interest av alla möjliga och omöjliga mål som Stockholm kan erbjuda. Kanske IKEA. Kan det vara så enkelt? Texten som ni, eller rösten som ni hör här är då talsyntes baserat på realtidsinformation som kommer in. Så att det som sägs då är det som har hänt eller händer i verkligheten. Det går ju naturligtvis att spola fram även till vi kommer in i Stockholm för den som vill det. Där har vi då Bromma flygplats eller Bromma stad, men vi ser flygplatsen där borta. Det som är intressant med vägarna här är att de är fascinerande gröna jämfört med broarna då som ju har märkts ut på annat sätt. Så det borde man kolla upp hur man kan få vägarna att se annorlunda ut. Man ser bebyggelse så här ovanifrån så påminner det ofta om hur det ser ut i verkligheten. Men granskar man enskilda husen så är det ju inte så att man vet hur de ser ut. Där borta har vi Globen. Den är ett stort
landmärke. Och vi kommer att se här när vi kommer in till exempelvis Bonnierhuset, tror jag det är. Som ju inte alls ser ut så i verkligheten som det ser ut här. Vilket ju är här till vänster då. Ja, hyfsat lika formen i alla fall. Här har vi då motorväg och tåg över från centralen. Den har man tappat bort. Den går under. Även slussen där gick under vattnet. Och det kanske är så i och för sig vi skulle vilja ha det egentligen. Flög vi över söder här, Medborgarplatsen bland annat. Stora HSB-byggnaden där var också. Och vi ska ta ett tur bort mot Globen. Här har man verkligen fått broarna rätt, tycker jag. Kör vi en sväng om här bara. De röda sakerna ni ser längst bort där är då om vi vill ut bort och landa på Arlanda igen. De syns bara om vi inte har någon annan flygplats vi ska flyga till. Så ska vi ut lite här över Nacka. Måste väl det här vara. Och sen in i genom ifrån skärgården. To land runway 26 Sierra Golf, Sierra Alpha. Notera här att Gröna Lund eller Kaknästornet inte finns med som någon point of interest. Och kan säga att har inte hittat dessa båda landmärken. Flyg in här längs havet. Vattnet har de verkligen lyckats få till bra. Det är också vattnet som tar rätt mycket datorkraft. Djurgården här på höger sidan. Det som är fascinerande är att det tornet där de lyckats höja upp. Det är de som har missat andra då. Något Vasamuseum torn. Där har vi ett skepp som de flesta skeppen har ju tyvärr kommit under vattnet. Där vid Kungsträdgården. Ingen Apple står där, inte ens i den virtuella världen. Så drar vi ut på Gärdet då. Skriv gärna i kommentarsfältet om du hittar ditt hus och om det är likt hur det ser ut i verkligheten.
Och så en sista runda in till stan. Försöka hitta Gröna Lund. Ska vi se här. När jag gör denna voiceover efteråt så har jag mer koncentrerat och kan titta på vad jag flyger. Nej, dåligt med det. Det var väl Konungaslottet. Där hade vi riksdag och regering dock. Och så motorvägen in där från Gamla stan eller förbi Gamla stan var nergrävd i vattnet igen. Precis så som vi egentligen vill ha det i Stockholm. Men inte har det idag. Den ska hålla 80 år till den bron. Då drar vi till Göteborg och Landvetter. Ut i skogen igen. Så får vi använda musen för att ta bort parkeringsbromsen. Det gick ju och ni sa att jag hade här kopplat in kontrollen, Xbox-kontrollen. Det går ju alldeles utmärkt att flyga med den också. Jag vill också tacka våra vänner på Nordic Hardware som har lånat ut enheterna, joysticken och throttlen. Och så lyfter vi. Det man gör väldigt bra här både i Stockholm och kollar vi lite sidan. Det man gör väldigt bra i Stockholm och Göteborg det är ju att träna då passar väldigt bra arkitekturen eller landskapsarkitekturen. Det är ju så här det ser ut oftast i Sverige. Men vi kommer att komma ner till Skåne där det inte blir riktigt lika naturligt. Så om vi drar iväg här då in till Göteborg centrum så ska jag vara tyst tills vi kommer dit. Det går ju bra att spola fram om du inte är så intresserad hur långt det tar eller om hur det ser ut att flyga mellan Landvetter och Göteborg centrum. Kör givetvis Scenic Route här. Här hade det ju kunnat vara mysigt om kanske igår, jag har inte provat. Men man faktiskt kunde få fram vad den här sjön hette. Eller om det är en del av en å, det tror jag inte. Det blir väl ytterligare en kommentar från göteborgarna och förklara det för mig. Vi kan se att fuel här är alltid på 50%. I det här läget så vi flyger runt så behöver vi inte ta hänsyn alls till det. Och inte heller överhettade motorer och så vidare. Även om den varnar för om vi ligger på mer än 100% av dess kapacitet. Samma sak om ni bor i någon av de här husen så får ni jättegärna säga till. Skrika, där bor jag. Titta vad fint. Jag har faktiskt flugit över mitt eget hus i Malmö. Och det var hyfsat lik, men inte grannarnas.
Och nu så börjar vi då skymma. Man har kört den här nedförsbacken några gånger här på vägen. Där har vi ju Gothia Towers. 3 ståtliga byggnaderna. Det har man fått till utan problem. Göteborg är generellt sett väldigt detaljerat. Vi ska komma ut i hamnen här sen, så får ni se att det blir samma problem det här när vatten övergår till land och lite så. Och jag har då inte heller lyckats hitta läppstiftet. Det är ju lite skam här hur man kan missa och detaljera den. Jag tänker att det känns väl som att man från utvecklarnas håll inte har liksom lagt någon manuell möda på de svenska städerna. Det skulle vara att man har fått till Globen, om det nu kommer härifrån, eller om det redan var detaljrikt och välfungerande via. Här ser man, ska det vara broar så är det ju problematiskt. Det har skett en översvämning. Men det har man ju fått till väldigt bra. Så. Och då har man säkert manuellt. Men här i övrigt så är det sådär. Säve flygplats kan vi flyga till om vi får feeling. Det ska vi inte göra. Jag tänker just att där var ju väl konserthuset till vänster. Jag tänker just liksom de här vatten och stora städerna. Det hade nog gått att fixa till hamnarna så det liksom så naturligt och bra ut. Här fick jag lite feeling och se vad händer om jag försöker flyga under Älvsborgsbron. CAD Stena Line, så kan ju Peter Esse, tänker jag. Och när vi är så nära så ser vi också att biltrafiken där har hamnat lite snett. Vi sover ute i här. Och här har vi till höger, har vi helt, ni som flyger drönare, så har vi ett helt skyddsklassat område här. Stay away från det. Och så svänger vi in och ska vi ta en varv till in i Göteborg innan vi förflyttar oss till Kastrup. Eller Malmö flygplats som vi tycker om och skämta om. Där hade vi väl hela Stena Line-terminalen verkar ju vara nersänkt. Göteborgs fina stadsparker där. Och så är vi klara i Göteborg. Det här gick det någonting konstigt med Ullevi. Så nu är det. Missar dina flög. Och då drar vi iväg från Kastrup, andra sidan bron ifrån Malmö. Anledningen att Malmöbor använder Kastrup eller hela södra Sverige för övrigt som huvudflygplats, det är att vi har då direkttåg. Det går direkttåg ifrån givetvis från Malmö, Lund, alla skånska städer. Väldigt frekvent, men det går också direkttåg ifrån Göteborg till och med Kalmar och Karlskrona. Och alla städer däremellan då. Kristianstad till exempel. Så vi tar en tur över Köpenhamn först innan vi ska kolla in Öresundsbron och sist Malmö.
Här vet jag inte riktigt vad jag leker med kontrollerna. Squawk 6405 Dare Golf Sierra Alpha. Det som är roligt med Köpenhamn är ju att det finns liksom stora grönområden som är, de bara är där. Så det har inte hänt så mycket med dem. Och även kanske mest kända av det är Christiania, en gammal militärförläggning. Här börjar vi då få det här med träd. Här är inte så mycket träd, det kan jag avslöja. Det känns som att liksom stan håller på att växa igen. Men vi går ut här och då över inloppet till Köpenhamn. Vi har till vänster har vi Nyhamn där. Och så den stora byggnaden vi flyger över nu är då Köpenhamns nya stora grandiösa konserthus. Eller om det är operahus då. Här till höger så har vi då Refsehalvön. Där kan man ha roliga fester. Och den byggnaden där som ni såg till höger, den hade vi då Eurovision Song Contest när det var i Köpenhamn. Mitt emot den så är det de stora kryssningsfartygen som lägger till. Vi drar över en ö mellan Sverige och Danmark. Det är båt som gäller. Och den är ju också känd ifrån bron om det är säsong 2 eller 3. Kunskapslucka där. Det finns inte ett endaste trä på den ön kan jag avslöja. Så att, här blir det ju då fel. Någon borde bara gå in i verktyget och bara radera alla trä söder om en viss gräns nere i Skåne. Bortsett från bokskogen då som vi har i Malmö. Köpte en liten del av Bara kommun. För att vi i Malmöbor var tvungna att kunna ut och motionera någonstans. Här till höger. Har vi den konstgjorda ön Pepparholmen. Där bron går ner och blir tunnel till Danmark. Det vi som i alla fall Malmöbor och andra som har åkt på Öresundsbron kan då känna här nu är att det är inte så här bron ser ut. För det första så är bropelarna i mitten. De stora, med det stora spannet. Och sen så är ju då bron är ju trippeldelad då så att järnvägen går under och den är då faktiskt mycket högre också. Här ser det ut som att den liksom är nästan går på havet. Så här har man ju i princip då bara tagit vägbanorna. Det längre fram här nu så ser man vad som kanske då är någon form av liksom information om tågrälsen som går ut. Men i och med att man liksom inte ser den på kartan så kommer det se ut som att den är en fil som går rakt ner i havet så här. Roligt. Vi ser där det gick ner där. Man kan också gå under bron där. Det är ett av de finaste ställena i Malmö. Om man gillar broar. Det sägs. Det finns många foton tagna där. Här hade vi då betalstationerna om man ska över till Danmark. Kalkbrottet, samma sak där. Finns ett träd där nere. Och här åker vi då över ett väldigt lummigt Malmö. Ön längst där framme till vänster strax heter ön just. Vi gillar att ha det så i Skåne. Varför komplicera saker? Så där flyger vi över ön. Det är dessutom en halvö. Så att den är ansluten med väg och inte är bro. Då drar vi över Ribersborg här. Och
Detta är väldigt trevligt. En väldigt trevlig del av Malmö. Stranden här. Ribersborgsstranden. Som många Malmöbor undrar vad tusan är det där för ö till vänster där om vingen nu. Och det är kallbadhuset som har lyckats liksom blivit terräng då. Och här nu flyger vi alltså över Västra hamnen. Och Turning Torso. Vad är Turning Torso? Detta är ju en skandal utan dess like. Hur kan man ha missat att fixa till Sveriges högsta byggnad? Malmös stolthet. Tokigt. Mycket tokigt. Vi kör en ny vända här över Västra hamnen i Malmö. Så ska vi försöka lokalisera den. Se här. Om ni som kan geografin i Malmö kan klura ut det. Det finns faktiskt med. Men som mycket andra höga byggnader då, så har man liksom bara fått en fyr ovanför. Så att det man ser är en liten platt byggnad. Med en liten passage in och så är det vatten runt. Där flög vi över den. Och nu flyger vi över Ica Maxi. För er som har handlat där. In i stan då. Malmöhus. Vår borg som skulle skydda oss mot dansken. Eller om det var dansken som skulle skydda sig själv mot oss. Det är lite oklart. Kanalerna här. Pius Anna hade vi där. Östra kyrkogårdarna. Måste det här vara? Nej, det är inte Östra kyrkogården. Nu kommer vi till Östra kyrkogården. Och så flyger vi över in i ringvägen. Ringleden. Det finns två ringleder i Malmö. Husie. Och sen så känner jag väl att vi behöver... när vi ändå är uppe och flyger här i Skåne, så varför inte se om vi kan hitta till Lund och se om de har fått dit domkyrkan. Det är ändå en väldigt klassisk och fin byggnad. Det är Lunds turiststolthet. Navigerar vi här via nyss nämnda ringleder då. Så kommer vi över E6 och E4 som korsar E22 måste detta vara. Eller är det väg 11? Nej, det är E22. Och nu skulle man ju kunna tro att det är Lund som skådas där framme. Det är det icke. Det är... Vi kommer då flyga över Staffanstorps kommun. En kommun som numera är mest känd för att fatta beslut i kommunfullmäktige som om man vore en stor och inflytelserik kommun. Men i själva verket så är man inte så stor och inflytelserik, så att de där besluten påverkar egentligen ingen. Det man också är känd för är att man faktiskt kommer snart öppna ett datacenter för Microsoft. Så vem vet, det kanske när du spelar det här i framtiden så kan det strömmas information från just Staffanstorp. Här har vi det. De centren, logistik och datacenter. Och så svänger vi lite vänster här. Heter det nog inte på flygiska. Och så kommer vi över Lund. Och sen är den höga byggnaden där borta. Det är då Lunds sjukhus. En del av då Skånes universitetssjukhus. Så vi svävar in här över Gasterlyckans industriområde. Där har man varit och tankat biogas flera gånger till bilen. Och nu så bör tränade Lundaögon inse vad vi flyger över här. Och jag har faktiskt inte i detta datum hittat kyrkan så rakt av. Där har vi lite Lundagård och sådär. Där skulle det varit till höger, men ja. Lund. Järnvägsstationen flög vi över innan där.
Och här har vi då ett annat religiöst hus. Lite beroende på hur man ser på det. Nova Lund. Lunds alldeles egna köpcenter. En sista tur över Lund innan vi avslutar. Här är också enormt mycket träd för att vara en skånsk stad. Sjukhuset på vänstra vingtippen där. Och nu flyger vi över kyrkan. Men faktiskt utan att jag kunde placera den själv. Och det var Malmö, Göteborg, Stockholm. Det är möjligt att min geografi i Stockholm saknas. Eller så är det så att Kaknästornet är borta där också. Så ingen Turning Torso, ingen Kaknästorn. Skönt att de har tagit bort Getingmidjan dock, för att den är ju en fruktansvärd del av Stockholm. Jag har ju bara skrapat på det här. Jag har haft det i 3 dagar. Och bara flygt runt i Sverige. Det finns jättemycket att göra. Det finns utmaningar. Det finns liksom en story att ta del av. Hyfsad i alla fall. Inte bara free flight att säga här. Och bara välja en flygplats och starta. Det finns hur mycket flygplan som helst. Installationen, det tog 2 dagar att tanka hem. Först så ska hela spelet ner. Men det är bara själva spelet på 100 GB. Och sen så ska den då ladda hem ytterligare 100 GB data. Och det är ju ny data som kommer hela tiden också. Så att jag är säker på att våra landmärken kommer dyka upp. Jag är säker på att man kommer jobba mer med terrängen och så vidare. Och med det så tackar jag för mig. Hoppas du tyckte det här var intressant. Har du frågor, vill du kommentera, gör antingen det till YouTube till den här filmen. Eller att du går till bubblan.teknikveckan.se så kan du kommentera på den artikel som jag också skrivit om det här spelet. Du kan köpa det direkt från Microsoft Store eller via några av våra affiliate-länkar som finns i beskrivningen. Ha det bra så hörs vi, syns vi. Hej!